Jag kom till Umeå 1 januari 1966. Jag hann bara vara här några veckor, så blev jag kontaktad av Martin Lundström, den legendariska Guldmartin, som ville att jag skulle ta hand om ordförandeskapet i IFK Umeås ishockey. Och jag gick med på det och jobbade med det några år. Sen så kom vi in då på att bilda en separat hockeyförening i Umeå. Ishockeyn var dyr och gick inte speciellt bra. Martin hade ansvaret för hela IFK Umeå med friidrott, fotboll och skidåkning. Och Sandåken ville helst spela fotboll, som då gick bra, men med ett sämre hockeylag. Så Jan-Erik och Martin bokade möte med två personer från Sandåken. En legendarisk man, politikern Gustav Widman, som ordförande i Sandåken. Och dåvarande brandchefen i Umeå, Lars-Morten Eliasson. Vi träffades flera gånger och diskuterade för- och nackdelar och kom fram till det att vi skulle förelägga respektive styrelse att bilda en separat förening. Och det gjorde vi i IFK Umeå, och det var många, flera hundra personer som kom till det extra årsmötet uppe på Gamla hallen. Och likadant var det för Sandåken. Alla tyckte inte om idén. Ska vi tappa ishockeyn, tyckte IFK-arna, Umeå, vi som nu börjar vara så bra, vi spelade ju i alla fall i Allsvenskan, dåvarande landets högsta serie. Men sporten är dyr, och beslutet kom i alla fall att föreningen skulle bildas, vilket gjordes då i maj 1970. Och det var ju så att behålla platsen i Allsvenskan, så var vi tvungna att anta ett av de tidigare namnen. Så namnet första året, det blev IFK-SSK Umeå. Året därpå föddes i alla fall ishockeyföreningen Björklöven. Med en logga som Olle Rydfeldt ritade och som blev antagen. Det är grunden till den 50-åriga tillvaron. 1970 bildades IF Björklöven med en styrelse av folk från både IFK Umeå och Sandåken. Där Jan-Erik blev första ordförande. Men ordföranderollen gillade han inte, då han tyckte att han kom alldeles för långt ifrån själva spelet. Så han blev istället ansvarig för spelarsektionen, det som idag kallas sportchef. Så jag hade mina egna gubbar, Stefan Eirell, Rolf Norgren, Anders Pettersson och andra. Så vi bildade en liten arbetsgrupp som helt och hållet var ansvarig för hur laget skulle se ut, vilka som skulle behållas, vilka som skulle få utgå och så vidare, va. Kort sagt en sportchefsroll, även om vi nu var en 4-5 stycken som jobbade tillsammans. Vi hade ju ett kansli med en kanslist och en deltidstjänst. En och en halv person som skötte allt det administrativa. Men sen hade vi ju lagledare, vi hade tränare och vi hade våran sportchefsroll. Och trevligt var det, det måste man säga. Det var inte så mycket tal om pengar på den tiden. Även om våra spelare hade en slant också för i månaden, om man så säger. Så att det är en väsensskillnad på hur det var då och nu. Frågan är om inte det kanske var roligare då. Och på den har det varit ända fram till dess att jag tyckte att jag hade gjort mitt in på 80-talet. Och då blev jag utnämnd till hedersordförande, och det är vad jag har varit sedan dess. Vad tycker du om den nuvarande sportchefen då, Kentes jobb? Om jag nu får småsyta lite grann, så för flera år sedan så skrev jag ett inlägg att varför tar vi inte kontakt med övre Norrlands mest framgångsrika sportchef, Per Kente. Och sen skrev jag en gång till också att tänka sig att han åker Umeå förbi och far ända ner till Oskarshamn. Så det gladde mig oerhört när han kom. Han är ju en allsidig begåvning. Dessutom så är han ju en intelligent person. Han är ju civilekonom. Och så han vet hur stipsilen ska dras. Så det var ett fynd. Hur dit du? Här finns han så lite ställe. Ja. Vad tycker du om dagens omklädningsrum då? Jag höll på att le ihjäl med näsan. Tänker på gamla tider. Men det var trevligt också. Vi hade ju
bagare som lagledare, Albin Wiström i IFK Umeå. Han hade alltid med sig godbullar, så vi fick en godbulle eller en smörgås. Det var lika bra. Jag undrar om de har det nu för tiden.